Revloggen här. Nu ska jag testa vaniljglass. Jag har tre olika. Först har jag GB gräddglass, gammaldags vanilj. Sen har jag den här från Sia, vanilj. Och sen har jag den här från Djurgårdsglass. Och den är dyrast. Så nu ska jag lägga upp det i de här glasen. Den här var ganska mjuk. Så, nu ska jag sätta på mig en ögonbindel. Och sen ska jag testa de här. Nu blandar vi. Så, nu vet jag verkligen inte vilken som är vilken. Så vi börjar här. Den här var helt okej. Alltså, jag vet inte. Den smakar ju vanilj och så. Alltså, det är bra. Sen tar vi den här. Ja. Den här var... god. Ja. Den här smakar verkligen vanilj och sött och jättegott. Så jag tycker att den här är godast hittills. Fast den här var också ganska god. Nu testar jag den här. Oj, fel hål. Den här var inte god. Nej, den var inte så god. Den smakade mjölk. Den här tyckte jag var godast. Den var söt och smakade vanilj. Och alltså, den var jättegod. Och som sagt, den här var ju god. Men den dyraste var den minst goda. Och alltså, nej, den var inte god. Så ja, det behöver inte alltid vara att det dyraste är det bästa. Hej då! Mm.